Ja, tillbaka i del två då, där vi gör en rokad. Vem som är Benitez och vem som är Leonardo. Jag vill fan inte vara någon av dem, insåg jag just nu. Men det kan ju ni fundera på framför era skärmar. Vi släpper inte Inter så lätt. Man har gjort klart med Ranocca, vilket känns som ett riktigt bra nyförvärv, tycker jag, till en redan stark backlinje. Man håller på och tittar på om inte Andreoli ska tillbaka till fadershuset här inför nästa säsong. Man börjar peta ändå lite grann på spelartruppen efter att inte ha gjort det med Benitez. Tror du att du får se någonting mer än Ranocca här i januari? Ja, eventuellt. Så jag tror att en del spelare som kan vara på väg ut, dussin spelare som skulle kunna göra ett väldigt bra jobb i lite mindre klubbar i en provinslag, till exempel Biabiani i Sampdoria, kanske att Monari går till en annan klubb, och då stärker man upp med någonting som Leonardo vill ha. För det är trots allt... Vad vill han ha då, Leonardo? Och då är det enkla svaret på den frågan, ja, men han vill ha Kaká. Men den här delen av korsen som jag representerar är i alla fall väldigt skeptisk till Kaká som fotbollsspelare. Skör. Ja. Jag tror jag har varit ganska tydlig i tidigare program, och ni som inte har det förmodligen. Så Kaká rent objektivt såklart en fantastisk fotbollsspelare, och han har liksom presterat det han har gjort på fotbollsplanen är jättebra, men sen var det där med muskler av kristall och allt det där. De har ju ofta det, brassar. Men jag vill att du ska berätta vad Leonardo vill ha då. Man kan inte få Kaká nu, eller kan han få det? Nej, men han behöver inte ha Kaká. Jo, han har då. Och Ekeliv och hamnar i lite skrattorgi här. Nej, han vill ha den spelartypen, vill han garanterat ha. Alltså, och han vill ha många. Så man ska nog inte bli helt överraskad om Inter helt plötsligt börjar bli intresserad av spelare som typ Pastore, Ilicic, och för att ta liksom några sådana här heta spelare på marknaden. Även om det nu inte blir januari, det är jag helt övertygad om. Att. Men, du slår ett slag för att det är en axel här. Alltså, det brukar ju vara så att Juventus plockar de spelare man vill från Palermo. Så har jag tolkat det lite grann i alla fall, att Samparini någonstans gärna säljer där. Eller så har han bara fått bra betalt där. Man kan ju fundera på det där. Men du tror att Inter kommer att gå in och vara intresserad här? Nej, jag säger spelartypen. Men sen så tror jag, eller jag är övertygad om att Leonardo kommer sätta en brasiliansk prägel på det här Inter. Och det kommer vi nog kanske få se redan nu här i januari, utan att liksom nämna några namn. För jag har ingen aning om... Vilka positioner kan man alltid prata om? Vad känner du att han vill peta in brasilianskt? Är det framåt han ska peta in brasilianskt då, eller? Ja, för mig så känns det som att det är framåt som det kanske behövs, eller som det behövs, och precis som jag nämnde innan så är liksom spelare som Biabiani, kanske Pandev också, spelare som inte ingår i Leonardos planer, tror jag. Skicka tillbaka Pandev till Ekeliv. Ja, det får vi göra, och Ekeliv kommer behöva hjälp här nu för att kunna hålla ut hela våren. Ja, han kommer ju ändå inte hålla ut, det vet vi ju redan. Nej, vi redan konstaterat. Göra, därför ser jag att han behöver hjälp. Så att det behövs nog både en och två spelare till Ekeliv. Lazio. Om vi byter ända den där stan då, får vi prata om de rödsvarta också. De leder ju trots allt den här serien, och de leder med en sån marginal att det går att argumentera för att det här ska de kunna fixa liksom. De ska inte kunna falla så mycket. Men det är samtidigt ett ålderstiget lag, och vad är det som säger att de verkligen orkar stå distansen ut här? Ja, det är väl att det är ett rutinerat lag, och rutinerade lag brukar kunna hålla ut och stå på sig i en hel säsong. Men orkar de med både Champions League och ligaspel? Det är jag inte helt säker på att de gör. Jag tror att de är inte riktigt där än. Vi höjer ju Milan givetvis till skyarna här nu för att de leder serien, och det har hänt någonting, och vi ser en mycket, liksom, mycket större entusiasm runt hela klubben, och man ser det på planen och så vidare. Men vi ska inte glömma bort vad Milan var i fjol, att det är fortfarande många av de liksom gamla spelarna kvar, och att man behöver fortsätta bygga på den här truppen. Att jag ser inte som att det är ett liksom färdigt mästarlag i Europa. Det vore ju väldigt intressant att se vad en skada på Ibrahimovic skulle innebära. Ja, det skulle, ja, intressant säger du. Ja, det är klart att det är tråkigt kanske. Ja, nej, men alltså, för Milan-fans,
om vi hade haft med oss Nicole här, så hade hon, ja, det är väl hennes värsta, ja, hon gråter ju redan Leonardos tårar, så att säga, så. Ja, men det ska man ge fan i. Alla tränare, alla som är i fotbollscirkusen år 2010 på ett eller annat sätt prostituerade. Så är det. Ska den här liksom revanschlustan som ändå Leonardo någonstans har, utgår jag ifrån. Han blev ju ändå ganska illa behandlad av Berlusconi, och han blev ganska offentligt illa omtalad. Mm. Hur viktigt har det där varit i att han faktiskt hamnar där han gör nu, Inter? Vill han ha revansch fullt ut, eller? Klart att han vill ha revansch fullt ut, och det är klart att han är besviken på hur han blev behandlad efter allt han har gjort för klubben. Och sen så kommer Milanisti som kollar på det här säkert säga, jo, men det var faktiskt rätt, och han ska, ingen är större än klubbhjärta och alltihopa, men han var helt illa behandlad, och man kan ju tänka in sig själv i ett sånt ställe. Alltså tänk dig själv om du blir behandlad så av din arbetsgivare. Som trots allt där du lägger ner liksom hela ditt hjärta, hela din själ och all kraft och energi som du har, och det påverkar hela ditt liv. Och sen så, ja, under så lång tid, för jag menar trots allt så är 12 år ganska lång tid. Jag har aldrig arbetat 12 år på ett samma ställe. Och att sen liksom bli mer eller mindre pissad på som man blir av sina chefer. Ja, du är klar. Sin chef. Ja, sin chef. Sina chefer till viss del. Du får räkna in mellancheferna här också, tror jag. Du kör Galliani här också alltså. Det är alltså inte bara Silvio och Leonardo som har gått i clinch, utan du vill ha med Galliani på det här. Självklart vill jag ha det. För Galliani, vadå Galliani? Han går ju Berlusconis ärenden, och han har ju inget eget att säga om det. Liksom. Han säger som storbossen gör. Så är det. Vi tar Galliani, har ju ett förflutet. Han jobbar ju Monza innan han flyttade till Milan. Det finns ju en del andra Milan-connectade personer som jobbar i Monza. Då tänker jag på motorcykelstallägaren Clarence Seedorf. Det är inte bara motorcyklar utan även ett ägarintresse i Monza. Men det går inget vidare för stackars Seedorf. Nu hotar supporterna med att nu står stadion tom. Mm. När Monza näst sist i serien tar emot Spall. Vad ska vi säga om Seedorf? Man ska inte ta lätt på att äga ett fotbollslag, ta över ett fotbollslag oavsett vilken division vi pratar om. Det gäller att göra det professionellt, och det gäller att göra det grundligt och ett bra arbete. Annars går skogen, och du kan inte lura fansen. Förr eller senare så kommer de efter dig. Ja. Om fansen håller sig hit så är de ju lugna, för här lurar vi ju ingen, eller hur? Nej. Från den här potentiellt tomma stadion i Monza så kan vi ta till en annan. Man kan väl använda ordet potentiell där också, men rimligtvis kommer den förbli tom här. Och då tänker jag på Porto Chiuso, första Serie A-derbot mellan Lecce och Bari på 10 år. Och prefekturen dundrar in och kör Porto Chiuso. Har man någon fundering där, Bilbacher? Ja, det är klart. Jag och du och många som kollar på det här. Alltså, min fotboll är live-fotbollen. Det är en stor anledning till att jag började följa en gång den italienska ligan är för att det är så fantastiskt att gå på fotboll i Italien, och den passionen som finns på läktarna och så som man inte ser i många andra länder är och har varit en, liksom en stor del av Il Calcio för mig. Och när man börjar förstöra det här som man gör i Italien, att man gör det svårare och svårare för fansen att faktiskt följa sitt lag. Du tar bort fansen alla sina rättigheter, allt man liksom har att säga till om. Men införde man inte testade till Tifoso just för att man skulle undvika den här typen av grejer, att man tvingas spela inför helt tomma läktare? Det här är väl ett grymt nederlag för så att säga Tessera del Tifoso och anhängarna. Det är klart det är, men det har ju funnits liksom
51 nederlag för Tessera del Tifoso för oss som har följt det sen de började. Jag menar, 2000 romare på San Siro på långsidan, inte det ett jättestort nederlag liksom. Det, i Napoli senast här så smälldes det ju bomber och du vet, det var bengaler och allt möjligt och det är inga gripna. Trots allt det testar det till Foso liksom. Du löser ingenting med att göra någonting halvdant. Och jag menar, vill de skapa ett kontrollorgan, alltså någon form av Tessera som verkligen funkar, då måste du lagstadga ännu hårdare och mer eller mindre göra det helt omöjligt för folk att gå och kolla på fotboll och liksom döda hela den italienska läktarkulturen. Det är liksom det enda sättet att göra det på, och det är väl dit man är på väg. Och när man stänger en arena inför ett sånt här fantastiskt derby som Lecce Bari är, då är man ute och cyklar, då är man ute på jävligt hal is. Och då om man var orolig någonstans hade väl varit rimligt, och om det nu var risk för bråk, vilket det självklart var, det var väldigt mycket bråk senaste derbyt som jag för övrigt var på, men så hade det varit rimligt, ja men låt då hemmasupporterna köra Lecce-derbyt och så får väl Bari hemmasupporterna köra så att säga sitt hemmaderby då. Men det där med att stänga helt känns ju väldigt, känns som en grym markering här som någon gör. Ja, jag vet inte vad... Ja, jättebra.